Hallå, hallå! Fredag igen och nu den här gången så kör vi inomhus och vi kommer att köra en 57 års modell. Även denna gång inom Chryslers program. Sist, ni som tittade såg att det var en DeSoto Adventure vi körde sist här. Och nu idag så ska vi ta och lyfta fram en bil som jag... Ja, det måste bero på någon typ av hjärnsläpp, men vi har helt enkelt inte hunnit göra den ännu. Eller inte gjort dem i alla fall. Chrysler 300 var ju, som många av er vet där ute, den absolut värsta top of the line i hela Chrysler Corporations program. Och Chrysler 300 var alltså på det sättet att det var en sportexklusiv bil. Väldigt kraftiga motorer, väldigt ändå då lyxig i kombination med det. När man har mycket utrustningsnivå och så vidare. Men ändå då, ja, sportig som sagt. Och det är ju Virgil Exner som chefsdesigner som ligger bakom de här härliga, fantastiskt härliga linjerna. Man klev ju in i en ny tidsperiod som man kallade för Forward Look. Och Forward Look är ju då Virgil Exners, vad ska jag säga, skötebarn. Där man skulle då in i framtiden och titta framåt och man skulle få fram de här härliga formerna och fenorna framförallt i det här fallet som Chrysler valde att göra. Och Chrysler 300 kom ju då 1955, men 1956 då väljer man alltså att börja döpa om dem till The Letter Cars, eller The Letter Series, och vi kallar dem i Sverige för bokstavsbilarna. Och bokstavsbilarna, det är ju så att man börjar då på bokstaven B som i Bertil 1956. Och sen så går man vidare då till C som vi ska göra idag. C är ju då 1957 års modell. Och i cabriolet så är det första årsmodellen som Chrysler 300 kommer i cab. För 56-arna finns inte i cab. Så att det här är alltså den absolut första. Vi börjar direkt nu ifrån det vi egentligen skulle ha gjort från första början. Eller på att säga starten av Chrysler 300 cabbarna. Bokstavskabbarna, och det är den här 57an som sagt. Den är tillverkad i bara 484 exemplar. Just den bilen vi ska göra idag, den heter, färgen heter Gauguin Red eller något liknande så. Gauguin, väldigt svår stavning kan jag säga. Och den här bilen är ju då i ett extremt fint skick. Och även denna fredag så ska vi också nämna, det är faktiskt tack vare då Stefan Wernestrand som är jätteduktig på Chryslerbilen. Så att många av de här härliga Chryslerna är handlagd eller handpålagd av Stefan. Så här är det. Det är extremt bra skick och vi ska kliva in och dyka in ännu mer och djupare i alltihopa med den här bilen. Men vi börjar väl med att vi tar den från fronten så ni får se hur den ser ut. Så jäkla läcker det här då. Häng med. Väldigt också karaktäristiskt på just 57. Men även 58 så har man ju liksom då, man redan 57, och det här är värt att notera tycker jag, för att vi som är inne i bilvärlden och gamla bilar och bilnördar generellt, för att vi tycker verkligen om att fördjupa oss i bilar och så vidare, och det är ju en grej som jag har fastnat helt på. Men det som jag tycker är värt att nämna, det är att det dubbla strålkastare på Chrysler 300 redan 1957. Och om du tittar på övriga biltillverkarprogrammet i USA så är det inte jättemånga. Man hade kunnat få dubbelstrålkastare på 57er på dispens eller på nåder i vissa delstater, i vissa produktioner och så vidare, beroende på vem som skulle sälja bilen och så vidare. Så att olika snabbt hade man hunnit få fram det här att det var godkänt att ha dubbelstrålkastare. Men Chrysler 300 har det, och det är jäkligt häftigt där. Så att om man lyfter till exempel till Cheva 57, eller ja, för att nämna någon enögd på 57 års modell. Men här är i alla fall dubbla. Och sen har man också rätt mycket andra saker som är coola och detaljer som man kanske inte alltid bara tänker på de här. En ganska, vad ska jag säga, subtil, den är väldigt enkelt gjord, men med jäkligt läckra linjer. Stötfångaren pratar jag om nu, och det är, den börjar egentligen här på sidan, så att du har som ett, vad ska jag kalla det då? Ett inre och ett yttre lager. Den är delad helt enkelt, ser det ut som i alla fall. Och den är det också, men den är väldigt, väldigt tight ihop. Och ni ser skarven egentligen här. Och det här gör ju att du får en liten, liten upphöjning på den innersta då, så att säga, som in mot karossen. Men sen så dansar den vidare. Den har som en härlig linje. Den faller ner och snurrar vidare. Och sen faller den eller lyfter upp igen på andra sidan där. Jäkligt snyggt, för det blir väldigt mycket krom när man gör en ganska bred yta. Den sticker ut en ganska bra bit ifrån bilen faktiskt. Sen har man en annan grej också som jag tycker är cool, och det är ju att mitt på huven så har vi en, ni vet många andra bilar vi har visat, så har man ju olika grejer som händer på huven. Och i det här fallet så börjar det längst bak här.
så är det mer eller mindre helt platt. Och sen så börjar det kliva upp ungefär där. Och sen så går det förbi spolmunstycket och sen går den hela vägen fram på huven. Och längst fram så är den faktiskt ganska markant. Där ser man, oj, här är den ganska stor utskjutande eller utbuktning eller vad man ska kalla den då längst fram där. Men karaktäristiskt, jäkligt snygg grej faktiskt. Cool detalj. Och här har vi då Chrysler-texten och sen har vi då 300-emblemet. Lite sådär, inte jättebluffigt utan ganska klint där. Jättesnygg grill. Grillen är lite munformad, upp och ner munformad. Och passar den här bilen väldigt, väldigt bra. Så ser ni också, för det här är en grej som är väldigt tydlig då. Här är det väldigt utbuktat plåten hela vägen runt då den här munnen. För att sen smyga upp i huven och bli samma sak. Fast då skjuter den ut ännu längre fram. Så att när man tittar på det uppifrån så är det ju här sticker ut väldigt mycket. Mindre här och sen väldigt mycket igen på stötfången. Snyggt. Och sen har man ju också, det här är också en liten detalj, men de här rödlackerade gallerna var också där. Också snyggt på tre. Vi öppnar huvudet hörni. För det här är någonting som är absolut värt att nämna. Så absolut ingenting vi kan missa. Och det är ju faktiskt för att det här är ju hjärtat i 57an. Har man då 392 Hemi på 375 hästkrafter. Och det är ju helt galet när man börjar tänka på hur mycket hästar det är i de här bilarna. För att 1957, vad hade till exempel en Volkswagen Bubbla? Den kanske låg på 28 hästkrafter. Nu gissar jag på ett ungefär, men jag tror att det faktiskt är där någonstans det ligger. Och jag menar, då har vi alltså Volkswagen Bubbla, 28 starka hästar, sen har vi 375. Det är liksom, ja det går inte ens att jämföra. Det är så långt, långt före. Det var ju performance på ett helt annat sätt än vad som, man kan inte jämföra det egentligen på det viset. Men ni ser också vad vackert det är gjort när man har gjort då 3-2. Så då har man ju Chrysler Firepower. Så då har vi då Hemi-maskinen med de här hemisfäriska förbränningskammarna. Med tändsticksmonteringen i mitten. Och sen så har man ju liksom överhuvudtaget nu om vi börjar kliva ut. Och det är ju alltså ett vackert maskinrum. Det är ju lackerat och innerskärmen hela vägen ner. Så man ser liksom att allting bara flyter ihop, smälter ihop på ett väldigt vackert sätt. Och sen så har vi då också, vi har styrservo, bromsservo, så som en lyxbil ska ha. Och sen har den ju som ni ser också dubbla förgasare. Det behövs ju om vi ska ha ut de 375 hästarna så behöver vi ha lite rejält med matning. Det är snyggt, det är klint, det är även snyggt och klint ner emellan då, eller framför kylaren här. Mellan compartment, mellan utrymmet. Ja, det är så himla läckert då. Jag ska skicka er med kameran in i julhuset. Ska ni få se precis bakom framdäcket. Så ser ni också hur snyggt det är. När den är renoverad så är bultarna också. Man ser liksom att bultar och grejer är nytt. Bilen är i ruggigt, ruggigt bra skick. Jag önskar jag kunde exakt att ni var här på plats och såg den. Men den stora fördelen eller den bra nyheten det är ju att den här bilen är på väg in i museumet. Så att där kommer ni faktiskt kunna se den. Så att då kan ni vara på plats och se den. Precis som jag egentligen också vill. Den här backspegeln eller sidospegeln är ju också skitsnygg och futuristisk. Där man har mer eller mindre, jag tänker direkt på typ Star Trek eller något liknande. För det där är en helt klar spaceship-inspirerad sidospegel. Om vi fejdar ut lite hörni och så får vi helheten på bilen från sidan och då ser ni också där att det här är en ganska clean bil. Inte överdrivet mycket krom och grejer som händer på sidan men det är väldigt väldigt snyggt. Och det är också mycket det som har gjort för de som gillar Chrysler och framförallt 300. Man har fastnat på de här bilarna av en anledning att de sticker ut, de är annorlunda, de är inte precis som alla andra bilar i produktionsårerna i motsvarighet. Vi går in och närmare igen så börjar vi titta lite grann på den här snygga listen som börjar precis bakom dörren. Väldigt clean, pilformad och han smyger bak till det enormt vackra 300C-emblemet. Det där är i alla fall enligt mig ett skitsnyggt emblem. Alltså
det händer lite grejer, det färger i det och det är inte bara som det brukar vara, de här bara emblemen, alltså att det är olika figurer och så vidare, utan nu är det texten och det är färgsättningen och den är uppdelad i tre olika fält. Det tycker jag är snyggt gjort. Nu ska vi titta inuti bilen. Så jag öppnar dörren från det här hållet så ska ni få se hur det ser ut. Ja, det är helt häpen. Titta på denna dörrsida, vad snyggt de är. Det är så snyggt, man ser de här ribborna. Olika fält och sen så har man 300-loggan. Och det är det som är så coolt. När man har sin 300, man kabbar ner, sätter sig, man ser 300-loggan, man bara känner, jag har en 300, jag sitter i en 300, det är coolt. Och sen har man Elis-knappen och sen när man tittar in så ser ni att det står 300 även på instegslisten, bara för att det här är en 300. Det är inte Body by Fisher och det är inte de här grejerna, utan nu är det liksom 300 bara. Man ska bara veta, 300. Ni tittar in i inredningen och det här är den här klassiska då, så som det var där och då 57. Det är den här beige, eller ja, den färgen skulle jag vilja kalla det i alla fall. Och ni ser också hur snyggt och klint det faktiskt är. Allting bara, det blir som ett böljande landskap hela inredningen med de här ribborna som går igen och går ihop med och dörrsidor och alltihop. Så man har valt den mönstringen egentligen i hela inredningen. Och om ni kliver närmare och ser borta vid ratten, så har vi då emblemet, 300-emblemet inuti ratten. Och sen så har vi också de här jättesnygga runda instrumenten då. Hastighet, elklocka, som för övrigt om vi är helt tysta så hör vi att den fungerar. Coolt. Inte alltid de gör det kan jag säga. Sen har vi då de olika gaugesarna som håller koll på temperatur och laddning och oljetryck och bränsle och så vidare. Sen har vi pushbutton automatic här borta. Då har vi 57a och då har vi klivit in i första årsmodellen på Torque Flight. Så då har vi tre steg istället för den föregående, så att nu är det lite annorlunda. Ja, en snygg inredning, väldigt väldigt clean sådan. Jag drömmer mig kvar för jag tycker den här är, jag tycker den är snygg. Underbart. Elhissar, mycket utrustning då. Elhissar, elsoffa, nu ser ni inte det från det hållet, men det är i alla fall ett reglage här. Med elsoffa också och så vidare. Så att, mycket utrustning. Väldigt lyxig bil. Och sen så har man också en annan grej. Och nu ska vi faktiskt ta och börja titta på bilen bakifrån. Och ni ser. Och det här är det som också framförallt, eller det första egentligen som jag i alla fall tänker på. Det är olika säkert för alla, men mig är det här det första jag tittar på och tänker på. Bakljusen. Hur ser man skillnaden på 57 och 58 Chrysler 300? Jo, på 57an så går ju bakljuset hela vägen upp i tornet. Så att hela vägen upp till tak, medan det på 58orna delas av. Men det är så jäkla snyggt och jag ska göra så här hörni. Jag ska släcka så att ni får se hur snyggt det här faktiskt är. Så ser vi hur förbi där. Underbart. Tänk er, kvällscruising. Man kommer åka ner med sin Chrysler. Hela staden håller andan. Lamporna är så snygga. Vi tänder igen. Skitsnyggt är det. Och det är faktiskt också jäkligt snyggt gjort, hela det här tornet och hela liksom kromningen. Ja, den är snygg. Riktigt bra Chrysler. Hatten av får man säga. 300-emblemet är här på bakluckan. Och vi öppnar. Och här har vi knapptryckning, så den här är ju lite annorlunda faktiskt. Många bilar på den här tidsperioden och även senare, de har ju så att man måste låsa upp en nyckel. Om man inte har remote trunk på Cadillac till exempel. Men de här Chryslarna var roliga, för de gjorde med sina knapptryckningar istället. Kolla vad klint och snyggt. Uff. Och det är så läckert, för Chrysler hade ju som sagt, de hade ju fetisch. Det var många som hade sin karaktäristiska fetisch i bakluckorna. Men här har man de här svepande, runda. Alltså de är rundade och svepande, väldigt snyggt. Det är inte så fyrkantigt och avhugget, utan det är väldigt svepande snyggt tycker jag, de här kartongbitarna som är klädda på sidorna i de här bilarna. De är skitläckra i de här lyxvarianterna. Helt galet hörni. Med det så säger vi ha en trevlig helg, så ses vi snart igen. Hej!